Happy birthday to you. Happy birthday, dear mom. Mina damer och herrar, har ni alla hörda? Jag hälsar er allesammans hjärtligt välkomna till Circus Pudding. Det är inte så många cirkusar som finns i Sverige. Det är bara nästan lika. We're building the circus with the entrance that way. Jag vet inte, jag är inte rädd för att cirkusen inte ska finnas om några år. Det kommer ju alltid finnas. Annonsering och affischering på allmän platsmark medges ej. Så man får liksom inte lov att tala om för folk att det kommer en cirkus dit. Men jag tycker inte om att tänka inte så långt in i framtiden. Vill att det ska vara. Får jag ta en sån bit? Nej. Men vilka är de? Min farmor var en stor stjärna på sin tid. Och jag kommer föra arvet vidare. Vilka är vi? The worst season ever. Broken tires, broken trucks, broken cars, broken everything. Wow! Sick of that fucking door in the bathroom. Yeah. Doesn't matter how I fix it, it's still on the floor, and you're telling me that I'm jag rycker av dem, skojar du? Nu måste jag ta nya tag. Ge järnet. Eller som de säger i Kävlinge, give the iron.